hej och välkomna då till det fjärde avsnittet i Piratpartiets serie där vi då recenserar Almedalstalen. Och jag sitter ju då här med Gustav Nipe som har lyssnat på talet. Och ikväll var ju då Fredrik Reinfeldt som underhåller oss. Ja, Gustav, vad tyckte du om talet? Ja, det är minst sagt en farbror Reinfeldt tycker att man ska kalla honom. För det är en trött farbror Reinfeldt som står där uppe och som så här försökte nästan ty från tårna för att verka lite pushig och lite kraftfull. Ja. Och de stora nyheterna som han levererade är... Vänta. 150 kronor mer i plånboken. Wow! Woho! Två pizzor. Ja, för oss som bor i Stockholm och ni nere i Skåne får så till och med tre. Ja. Det är nästa som Kristdemokraterna här om kvällen. Det är ganska schysst wow, faktiskt. Alltså, vilken punchline. Det är visionernas man. Ja, jävlar. Det här har vi liksom vändningen då. För Sverige då, ja. I den värsta krisen sedan 30-talet. Så är det, alltså, det är två pizzor i Stockholm. Ja. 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 Ja, det måste vara stora drömmarnas kväll ikväll alltså. Fredrik Reinfeldt är ju inte den... Han är inte känd för att varken ha politiska visioner som är längre bort än två år och tre pizzor mer i månaden. Precis. Mer än jag som fick lite 80-talsvibbar med det hela. Alltså, vi har ju alla sett att Ray-Ban har blivit poppis igen. Ray-Ban Warfare. Och jag tänker att det var lite Ray-Ban Warfare då, även på det här talet. Va? Det var subventionering i arbetsmarknaden för ungdomar. Eller hur var det nu, Gustav? Ja, han ville subventionera unga att kunna få anställningar helt enkelt. Just det. Det är lite grann som vi gjorde med värmen på 80-talet. Ja, och det tittarna ska veta om att det har varit en kohandelsprocess. Han har fått facken att gå med på lite sämre avtal för unga mot att han sänker A-kassan 150 kronor. Big deal. En kväll för korporativismens Sverige. Där avtalspart, stat och den tunga näringslivet gör upp i rökiga rum. Det är lite det är definitivt historiska vindar vi hör här ikväll. Ja, spännande. Ja. Så vad är det för nya jobb han tänker skapa? Var kommer dessa nu tillväxtjobben? Fredrik Reinfeldt vill skapa två sorters jobb. Det första är att han vill att du ska packa dina varor på ICA. Det är på ICA du ska få ditt jobb. Och sen när du går med dina ICA-kassar hem så vill han att skapa de jobben, det vill säga de här hamburgarna som säljs till dig på McDonalds efter du käkat middag. Så det är på McDonalds och på ICA då som framtidsgenerationen ska få sitt levebröd? Ja. Men är inte det lite vansinnigt egentligen? Alltså jag tänker, vi piratpartister brukar alltid se oss som framtidspartiet. Och jag vet ju själv som entreprenör, alltså för mig är unga människor, det är den bästa arbetskraften jag har tillgång. Ja. Alltså det är de som kommer med de nya idéerna, det är de som jobbar hårdast, det är de som liksom tar minst betalt. Ja. Hur kan Fredrik Reinfeldt tro att vi på något sätt ska ha dem till... Problemet är att i Fredrik Reinfeldt Sverige så är han fast i industrialismen. Och då ser han ungdomar mer som kanske en form av en belastning. Som han säger lite kristat försöker trycka in i de etablerade ordningarna. Han pratar inte om tjänstesamhället, han pratar inte om de kreativa, uppfinningsrika branscherna. Utan det är snabbmatsbranschen och packa varor på ICA. Och det tycker jag är tråkigt. Och det så där har vi alltså industrisamhällets man då på övertid som försöker anpassa den runda cirkeln till fyrkantiga hålet. Ja. Ja, precis. Och han nämnde ju också det att han vill inte se sig som någon som gör uppror mot det förgångna, utan han vill vara en pusselbit på det socialdemokratiska byggandet. Just det. Så att det vi har alltså då Tage Erlander, Gunnar Sträng, Olof Palme och nu Fredrik Reinfeldt då. Som ger medborgarna 150 kronor mer i plånboken i månaden. Det är de reformerna vi kommer att minnas. Ja, jag kan redan se med hur de nya moderaterna då så att säga. Och de gamla moderaterna inte kanske är riktigt samma partierna. Men jag tänker alltså, de gamla moderaterna var ju stora EU-vänner eller Europavänner. Hur stora Europavänner är Fredrik Reinfeldt? Fredrik Reinfeldt är... Kanske Europavän är fel, men han är vän av de europeiska ledarna. Det är han, ja. Och det kan man säga att han driver på att Sverige ska gå med i bankunionen. Som bygger på att om en bank i Spanien går dåligt så ska vi i Sverige betala för banken i Spanien. Just det, bankunion. Det har faktiskt varit en lite sån här dold fråga de senaste halvåret. Jag vet, vi har försökt prata om det lite. Och jag tänker så här mest förklara för tittarna, även om jag kan bli lite tjatig, att alltså, vi har ett problem i Europa att vi har haft ett antal länder, främst söder om Alperna, som har lånat i välfärden. Jag tänker precis som vissa människor då lånar på kreditkortet då för att betala pizzorna. Va? Mm.
Och nu har ju räkningen kommit på något sätt. Och de har tittat och den var låg. Så vad gör vi nu? Ja, då går man ju till banken och så säger man, jag kan inte betala det här. Och så säger banken, men om du inte betalar det här så går vi i konkurs. Och så säger folk, men det är ju inte så bra. Men hur löser ni det här? Så nu har man ju då fått för sig. Alltså traditionellt sett så är det ju staten som betalar ut banken om banken inte kan betala sina räkningar. Men det blir lite problematiskt när det är staten som har lånat och sen ska lösa ut sig själv. Va? Så därför har man nu kommit på att men om vi låter alla staterna i EU vara solidariskt betalningsansvariga istället. Mm. Ja, då blir det ju inte bara Grekland som behöver betala ut de grekiska banken utan även Sverige och Tyskland. Vilket då betyder alltså omvänt att det är mitt bankkonto bland annat som kommer betala när den grekiska staten har tagit ut lite för mycket pension till sina pensionärer. Mm. Och detta har ju då Fredrik Reinfeldt gått med på då för att stabilisera. Och du menar att han sa inte ett ljud om detta här? Han nämnde inte det med ett andetagens. Och det är lite konstigt och lite oroväckande minst sagt. Mm. Ja, för vi piratpartister ser ju inte det här riktigt som framtidssystemet. utan vi vill ju hellre se ett konfederalt EU då, där EU ägnar sig åt den inre marknaden och sen så sköter staterna sitt. Ja, och man kan säga så här. Samtidigt så den stora grejen förra Almedalen var att Fredrik Reinfeldt öppnade upp för att vi har problem med pensionssystemet. Ja, just det. Vilket man får ge honom cred för att han lyfte stridshuvudet ur marken. Mm. Och i och med att han har erkänt att det finns ett problem så har vi då situationen att vi behöver ett antal människor som ska betala alla de här människor som går i pension. Och då tror jag inte att vi klarar av det med bara folk som packar varor på ICA. Nej, dessutom ska jag betala för våra grekiska kusiner. Då, ja, och dessutom våra grekiska kusiner och spanska morbröder. Ja, just det. Ja, men spännande. Hur tänkte Fredrik Reinfeldt lösa problemet med bostäderna? Jag menar, vissa av oss vill ha någonstans att bo. Fredrik Reinfeldt som själv bor i Sagerska palatset och har hoppavstånd till regeringskansliet är nog inte riktigt medveten om varken de pendlingstiderna man har om man bor i tillväxtregionerna där jobben finns. Mm. Eller hur bostadssituationen är att man inte kan få tag i någonstans att bo. Nej, precis. För att det har ju han nämnde inte det med ett ord. Inte ett ord. Okej. Det är lite verklighetsfrämmande kan man ju tycka. Ja, det är en man som har bott länge inne på Sagerska palatset nu i Stockholm City och inte riktigt vet hur det är. Nej. Han har sett situationen i Malmö, Stockholm, vissa delar i Linköping. Han har inte reflekterat över fenomenet att det idag tar 125 år för en vanlig barnfamilj att betala av sin kåk. Ja, man, bara för att illustrera för tittarna hur lång bostadskön är i Stockholm. Om man ställer alla människor som står i Stockholms bostadskö på en rad, en linje, och börjar den här punkten och den här kön på Stadshuset i Stockholm, så kommer man hela vägen ner till Norrköping. Så lång är bostadskön. Ja, just det är ett akut problem som inte han tar upp eller nämner. Precis. Jag hörde till och med att i Solna så har det gått så långt att man planerar inte längre bostäder för unga i hyreskön utan man har bara pensionärsboende. Och det är helt rimligt för 30 års bostadskön. Det är ju pensionär liksom när det är chanserna. Ja, så detta är så då det unga generationens parti. För det var det han försökte presentera sig som här idag. Va? Det, var, det var de unga som man svärmade för i 30 minuter som en pensionär sa här borta med bitterhet. Ja. Och det var fan ta mig svammel han nämnde. Ja, det är alltså på ICA. Det är på ICA och på McDonalds. Ja. Vi kan ju hoppas att maratonlaget som förbereder sig här kommer få en överraskning då. För det är inte lätt det här med matten. Nej. Det kommer kanske vara ett nionde parti som kommer vara med och diskutera de unga saker. Ja, Fredrik Reinfeldt vill gärna få det här att framstå som en tävling mellan som ska vara statsminister. Men valet handlar om så mycket mer än så. Ja. Han pratar inte alls om övervakningsutbyggnad. Han fick frågan här borta tidigare idag om Edward Snowden. Ja, just det. Och den duckar han fullständigt. Ja, just det. Nej, han vill ju inte veta av sådana problematik som att hans gamla allierade som han då har gett ett helt FRA till att de kanske skulle kunna använda det för att spionera på honom. Va? Ja, det är lite roande. Han pratar inte om att vi har ett problem där inte bara de vanliga fabriksjobben flyttar till Asien eller Kina utan... Vi har en situation där börsmäklare som anses vara den kvalificerade arbetskraften ersätts av datoralgoritmer. Eller arkitekter ersätts också av dataprogram. Det nämnde han inte, den typen av utmaningar. Nej, det är en trött gammal man på industrisamhällets på något sätt rand. Som en övervintrad herre. Ja, vi får se om det blir bättre imorgon då när det är Vänsterpartiet som står för underhållningen. Jag tvekar, men vi får se. Man vet ju inte. Nu har ju Fredrik Reinfeldt tagit Vänsterpartiets skript, så får vi se. Det kanske någon kommer med moderat politik, vad vet jag. Ja. Men vi får väl den som lever få se. Absolut. Ja, vi syns imorgon. Tack.